Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi i detalj igenom hur Palmeutredningen har hanterat vittnen och deras uppgifter genom åren. Vi såg att det fanns ett tydligt mönster i att Palmeutredningen gärna ville ha kontakt med vittnen, men sedan inte gjorde något åt uppgifterna. Vidare tyder allt på att något stort var planerat och genomfördes på mordkvällen, med många inblandade. Men direkt efter skotten är alla iakttagelser färre. En stor operation av mörkläggning och bortstädning genomförs. Ni minns väl att poliser inte berättade för andra poliser vad som hänt och vilka som var inblandade. Andra poliser fick inte berätta vem som skjutits och vet än idag inte vad det berodde på. Så vad är det som är så viktigt att dölja? Det får vi reda på genom att ta reda på hur planerat allt var och vilka som låg bakom planeringen. I många av de märkliga poliserna på Åsens bortförklaringar så försvarar de sig med att hur skulle de kunna vara inblandade i något runt statsministern när ingen visste att paret skulle gå den här vägen hem. Nu när vi vet att de var väldigt närvarande på Sveavägen vid tiden för mötet och skotten, då radio 3625 rapporterade om skottlossning, så får vi försöka ta reda på om det verkligen var så att ingen visste att paret skulle gå den här vägen. Varför satt de med en radio på Sveavägen då i en privat bil? Och vem hjälper oss med dessa uppgifter? Såklart journalisten Sven Anér. I hans bok Dominoeffekten. Det här står på sidan 68. Det finns en berättelse från en tidpunkt en vecka före mordet. En man som bott i Stockholm tidigare letar efter det systembolag som legat i hörnet av Tunnelgatan, idag på västra sidan av Sveavägen, Olof Palmes gata och Olofsgatan, ett stenkast från Dekorima. Mannen korsar Sveavägen och träffar på två herrar just utanför Dekorima, då inte så känt som det skulle bli. Säg, jag hittar inte bolaget där på andra sidan, har de flyttat på det? Ja, det var länge sedan, säger en av herrarna. Du får gå till Mäster Samuelsgatan. Mannen dröjer kvar. Han tycker sig ha känt igen de båda herrarna, Hans Holmér och P.G. Ness. I varje fall Hans Holmér, P.G. Ness får han sedermera se bild av i tidningen, under KU-förhören. Hans Holmér och P.G. Ness, om det är dessa två, ser ut att rekognosera trakten. Går fram till trappan upp mot åsen, en av dem går in i Brunkebergstunneln och kommer ut igen. De tar båda några steg upp för trapporna, både Hans Holmér och P.G. Ness. Hans Holmér, gammal Säpo-chef, P.G. Ness, nu operativ chef vid Säpo. Denna vittnesutsaga är fantastiskt intressant.
Länspolismästare och tidigare Säpo-chef Hans Holmér och nu operativ Säpo-chef PG Ness ska alltså ha befunnit sig på den platsen där Olof Palme blir mördad en vecka senare. Eller i alla fall där paret Palme möter en man i blå täckjacka. Det ska alltså ha skett en vecka före mordet. Nu blir det intressant. Det skulle verkligen förklara hur Hans Holmér kunde kliva in så tidigt i utredningen, dagen efter mordet, och ta över hela utredningen. Det förklarar att det verkligen var en välplanerad aktivitet runt mötesplatsen vid Dekorima, med alla resurser på rätt ställe, i ledningscentralen och på Sabbatsbergs sjukhus. Det skulle även kunna förklara att just de personer som var delaktiga i kvällens planerade hemliga aktivitet var just de personer som Hans Holmér tidigare haft en relation till och ett förtroende för. Att PG Ness var inblandad förklarar även det väldigt mycket. Det förklarar att Säpo redan vid mordtillfället fanns i polisens ledningscentral. Poliskommissarie Åke Rimborn har redan namngivit Säpo-personen Sven-Åke Hjälmroth, som direkt tog honom avsides in i ett rum när han kom tillbaka från Sabbatsbergs sjukhus efter att fått uppgifter från Lisbeth Palme. Det förklarar såklart även varför Olof Palme inte hade några livvakter denna kväll. Det fanns redan väldigt många polisresurser i området. Det förklarar även den märkliga händelsen mellan Olof Palme och en man utanför biografen Grand efter filmen var slut. Den händelsen som Lisbeth redan tryggt visste vad det handlade om och lugnade ett vittne med sin blick från att ingripa i. Skulle det även förklara att Säpo hade sin hemliga operation, Così fan tutte, denna kväll. Har denna Mozart-opera, som namnet kommer ifrån, kanske något med vilken film Palme hade planerat att se, filmen Bröderna Mozart? Men vad dessa vittnesuppgifter också säger är att varken Hans Holmér eller PG Ness är skygga, hemliga, undvikande. De svarar lättsamt och artigt på frågan och sedan ogenerat fortsätter undersöka området. Är det verkligen ett beteende från några som ligger bakom mordet på en svensk statsminister? Tvärtom är mycket rimligare. De verkar varit ute för att i området planera för en aktivitet i samband med ett redan planerat möte vid Dekorima. Så då kommer helt naturligt frågan. Hur kan två höga chefer inom polisen och säkerhetspolisen planera för en övning om nu paret Palme bestämde sig för att gå på bio så sent på eftermiddagen eller kvällen? Mycket märkligt. Men stämmer det verkligen? Såklart det inte gör. Vi tittar på Sven Aners grävande kollega Lars Krans uppgift om att Mårten Palme redan en vecka före biobesöket, i diskussion med vänner om att göra något den 28 februari, redan uppgivit att han denna kväll ska på biobesök med sina föräldrar. Maskning har berättat för Maskning att delar av den gamla klassen träffats under fredagen den 21 februari 1986. Mårten Palme hade varit med, dock inte Maskning. Sällskapet hade firat någons födelsedag. Man hade haft trevligt och när det uppenbarades att en i sällskapet skulle fylla år nästkommande fredag, alltså den 28 februari, började man planera för att även då arrangera en fest. Mårten Palme hade till sällskapet sagt att han inte kunde delta under den 28 februari, då det var planerat att han den kvällen skulle se filmen Bröderna Mozart tillsammans med sina föräldrar. Denna uppgift lämnades 29 september 1988 till utredningen. 15 december 1989 har uppgiftslämnaren påmint om att detta borde kontrolleras och att en person bör höras. 23 november 1988 finns ett förhör med förhörsledare Lars Hamrén, som definitivt är en av de förhörsledarna som finns på den så kallade svarta listan. Att detta förhör nämner ordet rykte, som förekommer 6 gånger i olika sammanhang, ger en ordentlig, tydlig indikation på att detta är ett tillrättaläggande förhör från Palmeutredningens sida. Speciellt som vittnet, citat, vill betona att det bara rör sig om rykten. Den värderingen har orimligen inte ett vittne uppgivit. Det är väl något för polisen att kontrollera.
Det är uppenbart och övertydligt vad Palmeutredningen har konstruerat och vad de försöker lyfta fram för tveksamheter i uppgifterna. Helt plötsligt förklarade verkligen så många tidigare frågetecken. Hur kunde paret Palme dyka upp på biografen en kvart innan och få platser mitt i salongen? De hade såklart bokat biljetter långt innan. Det förklarar även varför Olof skulle ha missförstått tiden när bion började och varit en kvart för tidig till biografen. Det handlade såklart om att hämta ut redan bokade biljetter. Så nu har vi verkligen vänt på hela den officiella sanningen om vad som faktiskt skulle ha hänt på mordkvällen. Så varför tillrättalägger Palmeutredningen i efterhand även planeringen av något vid Dekorima? Varför ska Hans Holmér ha varit någon annanstans under mordnatten, som blev en helt orimlig historia att försöka täcka upp för, som journalisten Sven Anér grävde fantastiskt bra i? Varför får inte paret Palme redan en vecka innan ha planerat att gå på bio med sonen Mårten? Nu börjar det bli galet mycket bortstädade omständigheter, och det kommer att komma fler. Men var bara lugn, allt har nämligen en enda förklaring. Så nu vet vi hur välplanerat allting var före mötet mellan paret Palme och mannen med den blå täckjackan utanför Dekorima. Vi vet att det var länspolismästare Hans Holmér och Säpo-chefen PG Ness som redan en vecka innan hade planerat en aktivitet för kvällen. Allt tyder på att det var Säpo som höll i aktiviteten i polisens ledningscentral med hjälp av ett antal högerorienterade poliser utvalda av Hans Holmér. Hans Holmér själv kan inte heller varit orolig för att något skulle gå fel eftersom han var hemma när skotten föll. Men han var snabbt på plats efter skotten för att åka fram och tillbaka i området utan att visa upp sig. Det har hans chaufför berättat innan även han tystades som vittnena. Den stora frågan blir då, vad var det som inte gick som planerat i samband med att skotten avlossades? Varför verkar det som att alla blev helt tagna på sängen? Svaret kanske allra bäst beskrivs från ett vittne en bit bort på Klarabergsgatan. Eftersom det är en av de allra bästa utsagorna i utredningen som ni snart kommer att förstå, både ur ett utredningsmässigt och ett vittnespsykologiskt perspektiv, kommer vi läsa utsagan i sin helhet och sedan bryta ner det. Här är en mer detaljerad berättelse av min och vår observation från den 28 februari 1986. Vi går längs Klarabergsgatan mot Sergels torgs T-banenedgång på trottoaren på motsatt sida av Åhlenshuset. Precis efter Klara Östra kyrkogata kommer det några springande rakt mot oss från hörnet på huset eller i närheten av hörnet. Kanske de kommer från någon port i huset. De springer mot oss på min högra sida. Jag går innerst närmast huset och uppfattar detta före min vän. Alla mina sinnen skärps då jag blir rädd och uppfattar det som om de ska överfalla oss. När de kommer närmare ser jag 3 män, 2 normal långa och en kort, som alla har mörkt hår och de ser ut som om de är av utländsk härkomst. De tycks inte lägga märke till oss alls. Den korte springer i mitten och skriker 2 gånger. Han, eller de, skulle ju inte döda honom. Han skulle ju inte döda honom. Det låter som rikssvenska utan brytning. Den korte mannen har på sig ljus överrock och de 2 andra har mörka kläder. De störtar förbi oss, liksom skär av vår väg på cirka 1,5 meters avstånd, igen utan att se oss, och vidare till en låg sportbilsliknande bil som står parkerad intill trottoaren där vi nyss passerat. Det jag ser av dem är deras ansikten, kläder och att de är olika långa. Ser inget i deras händer. Jag lade inte märke till bilen innan. Vi har vid detta laget gått en bit framåt och när de hoppar in i bilen så vänder sig min vän om och tittar på dem, varvid jag rycker henne i armen och säger kom nu, de verkar skumma, eller något liknande. Hela det förloppet tar 5 till 7 sekunder. När vi går vidare lägger jag märke till den stora gyllene Åhlensklockan som står på 23:24 eller 23:25.
Det är mörkt men jag tror att klockan eller fasaden är upplyst. Vi går skyndsamt vidare mot Sergels torgs T-banenedgång för att åka hem till mitt studentrum på Gärdet. När vi gör oss i ordning slår vi på radion och får då höra radioprataren säga: statsminister Olof Palme är skjuten i centrala Stockholm, eller något liknande. Han låter chockad. Sedan spelar de sorgemusik och meddelar mellan varje musikstycke vad som har hänt. Vi talade med varandra om det vi hade sett tidigare under kvällen och blev fundersamma. Minns ej exakt vad vi sa. Jag ringde in till den tipstelefonen som stod i tv och berättade om vår upplevelse till en polis söndagen den 2 mars. Jag minns inte mycket annat tydligt från den kvällen, men när jag uppfattar att några ska överfalla oss så skärps alla sinnen varvid de 5-7 sekunderna är tydliga som filmbilder i minnet. Varje gång jag därefter har passerat den platsen genom åren kommer de bilderna tillbaka. När jag fick ta del av mitt vittnesmål som beställdes ut för cirka 2,5 år sedan ser jag att det är flera grova fel i det skrivna. Det jag sagt stämmer inte med det som står där. 1. Hur bilen ser ut stämmer inte. Har aldrig sagt något om en skåpbil med solkig klädsel. 2. Antalet personer stämmer inte. 3. Klockslaget är förflyttat med 40 minuter framåt. 4. Signalementet på personerna stämmer inte. 5. En av de viktiga detaljerna är ju att de springer och han skriker, inte bara att vi iakttog dem och att någon av dem sa det, och så vidare. De gick inte in i bilen, de sprang i panik. Den sista punkten, om de bara hade gått och sagt, hade vi troligen inte märkt det så mycket eller kommit ihåg det i detalj. Jag blev mycket förvånad när jag läste detta, då vi i detalj då diskuterat och antecknat det vi skulle berätta. Polisen har aldrig tagit kontakt om detta. Inte då och inte senare trots att jag mejlat in det 3 gånger till under åren, i samband med någon årsdag då det uppmanats till detta. Detta vittne och hans redogörelser över både vad han varit med om på mordnatten och vad Palmeutredningen gör med de uppgifter han tidigt lämnar är helt fantastiskt beskrivande. En otroligt stor eloge för den ryggrad som uppvisas här. Förtydligandet, bilderna, noggrannheten i detaljerna vittnar om en stor trovärdighet i uppgifterna. Beskrivningen av att minnesbilderna återkommer när han passerar samma plats igen vittnar om en verklig, självupplevd händelse som verkligen finns kvar hos vittnet. Ännu en gång kommer Palmeutredningen behöva skämmas enormt för vad de gjort med vittnesuppgifterna. Det är nämligen så tydligt i detaljerna på vilket sätt Palmeutredningen har förändrat, tagit bort, lagt till information. Läs listan. Detaljerna om bilen stämmer inte. Antalet personer stämmer inte. Klockslaget är flyttat 40 minuter framåt. Signalementet på personerna stämmer inte. Att någon sprang och vad de sa finns inte ens med. Det är därför Palmemordet är olöst och materialet i fallet har alla dessa, helt orimligt många motsägelsefulla uppgifter och detaljer i vittnesmålen. Och det vittnar såklart bara om hur tidigt som Palmeutredningen manipulerade informationen som kom från vittnen. Vi pratar alltså redan om uppgifter som lämnades den 2 mars. Även denna uppgiftslämnare säger att polisen aldrig kontaktat honom, trots att han mejlat in 3 gånger till under åren. Behöver man verkligen förklara mer hur utredningen avsiktligt har hanterat alla vittnen genom åren? Men det finns såklart otroligt viktiga uppgifter att ta del av. Männen som kommer springande och skriker något har givetvis med den hemliga aktiviteten att göra, eftersom Palmeutredningen har ansträngt sig för att förvanska vittnesuppgifterna. Då blir det genast intressant vad en av männen faktiskt säger 2 gånger. Han skulle ju inte döda honom. Det förklarar att det är något riktigt förvånande som hänt. Att det sägs 2 gånger tyder på att det är chockartat. Han, som det refereras till, säger att det var en man och syftar till att man redan vet vem det är.
Det säger också att det inte fanns en förväntan att något avtalat skulle förändras så grovt. Att någon innan skulle ha utlovat att inte döda någon är såklart aldrig någonting som någon har gjort. Utan det är bara ett mycket rimligt uttryck för överraskningen och chocken. Allt beskriver verkligen händelseförloppet från korsningen Sveavägen och Tunnelgatan, förutom på en punkt. Det låter som att de utgår ifrån att det var samma man som paret mötte, som även avlossade skotten. Är man inte direkt i anslutning till platsen och ser exakt vad som händer, är det såklart mycket lätt att utgå ifrån att ett avtalat möte med en person, som det verkligen inte fanns någon misstanke kring, sekunder senare, följs av uppgifter om skottlossning, kan mycket lätt läggas ihop till att det rörde sig om samma person. Här kan mänskliga, så kallade scheman, lätt fylla i luckor i vårt medvetande för att förklara ett sammanhängande händelseförlopp. Nu har vi andra, som tur är, ett mycket fokuserat vittne precis vid mordplatsen, Inge Morelius, som kan redogöra för vad som egentligen hände när paret efter mötet kommer gående förbi en väntande gärningsman, som är den personen som skjuter mot paret. Men det viktiga är att 3 personer uppenbarligen har vetat om ett möte med en person som inte borde ha dödat någon. Det bekräftar att dessa 3 snabbt fick lämna platsen direkt efter skotten. Med hjälp av Ålänsklockan så vet vi att det var mycket snart efter de riktiga skotten. Händelserna hänger, utan tvekan, ihop. Här får vi verkligen allt i ett enda vittnesmål. Allt som bekräftar precis vad vi letar efter. Det var uppenbarligen något helt oväntat och chockerande som hände i samband med något redan avtalat och oskyldigt. Under den välplanerade aktiviteten, med många inblandade, fick många personer, chockerade, lämna platsen. Poliser på Åsen fick ställa tillbaka en privat bil han suttit i på Sveavägen och sett precis vad som hände. Under 9 minuter städas poliser, Säpo-personer, fordon och tyvärr även en gärningsman och andra inblandade bort innan det riktiga larmet går 23:28. Det här är ett av de viktigaste vittnesmålen som finns i denna utredning, för den beskriver verkligen allt. Om personen som lämnat detta någon gång ser detta avsnitt, ska du ha ett enormt stort tack för det du gjorde. Hoppas ditt viktiga bidrag, i alla fall, lyfts fram här på ett uppmärksammat sätt och att det framöver kommer ge dig en ordentlig upprättelse för vad du varit med om. Så, det får som avslutning på denna del bli en hyllning till denna person innan vi ger oss på att verkligen förklara vad det var som var så hemligt, som var så tvunget att städas bort.